Ella och de är liksom klassens populäraste gäng. Alltså jag fattar inte varför Bastian inte kan svara. Smsar de jätteofta. Har du frågat honom varför han inte svarar? Nej, inte riktigt. Medan jag nästan inte har någon alls i klassen att hänga med. Jag fattar faktiskt inte egentligen att alla gillar Ella så mycket när hon är så här taskig. Men samtidigt vill jag ju också vara bjuden. För jag är bara så himla utanför. Sanning eller konka? Kom igen Bastian, det är din tur. Ta konka. Konka. Okej, okay. Pussaren tycker mest om rummet. Han kommer lätta Nadja. Helvete, det där var typ det värsta jag kunde få. Om det finns någon chans med Ella så vill jag inte pussa någon annan. Men Ella kanske hatar mig. Vad ska jag göra? Ella, det var inte meningen att vara dissig, men jag gillar dig fortfarande. Alltså jag vill verkligen inte duscha här. Man får verkligen aldrig vara i fred. Alltså det är tillräckligt jobbigt att liksom byta om. Hej Tim! Alltså lägg av! Men gud vad känslor! Alltså vad är det med att det ska vara så himla grabbigt hela tiden? Alla andra verkar tycka att det är så kul. Men var är mina skor? Och var är min tröja? Hallå, har du tagit mina grejer? Nej, jag vet inte om det. Köpa de här. Mm. Ja, bra. Liten men tuff. Det passar ju det perfekt. Exakt. Jag går och betalar. Jag vet vad jag vill. Jag vet ingenting. Känns som jag är gjort av sand. Jag bygger högt och rasar ibland. Hittar mig någon helt annanstans. Där jag kan börja om. Starkare imorgon. Alltså fy fan vad vidrigt, hur kan du kolla på det där? Vadå? Alltså vet du ens vad det där är? Det är ju betalda våldtäkter. Tänga ner, herregud. Nej, det tänker jag inte. Tror du att de där tjejerna tycker det är kul, att de njuter? Du bidrar ju till att de blir våldtagna genom att kolla på det där. Chilla. Alltså, du har fan ingen rätt att trycka upp det där i ansiktet på oss. Jag tänker snacka med Hamid om det här. Flera veckor. Ja, men jag vill ju fixa det perfekt. Så jag vet inte, men jag kanske ska tänka lite. Oj, oj, vänta. Här är det någon som har verkligen fångat sin, alltså toner och nyanser och, ja men färger. Snyggt, vad är du heter? Tim. Tim, snyggt jobbat Tim, jättefint. Och vad var det du heter igen? Ebbe. Ebbe. Yes. Ja men kämpa på Ebbe. Bra.
Alltså jag dör vad snygg den nya bildläraren är. Alltså, känn på hennes hår. Ja, alltså wow. Det är så fint. Alltså jag är liksom så blek. Och du bara wow. Alltså perfekt brun färg liksom. Mm. Alltså på riktigt, kolla skillnaden. Alltså jag skulle också kunna bli så brun. Verkligen så orättvist. Men sluta. Men det är ju fint, det är en komplimang. Ja, verkligen. Jo, blekisar for life. Åh oh, herregud, kolla klockan. Vi måste gå. Och nu. Kommer du? Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. Alltså rock and roll. Snarare snooze and roll. Men, alltså du var också jättebra. Va, tycker du? Alltså jag skakade så mycket. Blackbird fly. Blackbird fly. Elliot, är du slut med mig? Oj, vad synd, Ellen. Sluta lek dum, jag har öppnat alla era snaps. Det här ska du fan få ångra. Fan, snygg i allt. Nej, vad gör du? Lea, det är lugnt. Kom. Anton, vad fan gör du? Backa från dig! Alltså jag vet en asbra skräckfilm som vi kan se. Alltså den är inte superläskig. Men alltså måste vi verkligen se liksom skräck? Ja. Nej men kom igen, det blir kul! Mm. Hörrni, vi går i cirklar. Hur ser du? Jag satte hit den här för att vi skulle kunna se om vi gick runt i cirklar. Och uppenbarligen så gör vi det. Ge mig kartan. Då har vi vänt den upp och ner. Titta. Här är vi. Och där är scoutgården. Då måste vi bara gå ditåt. Okej. Vi kör, kom. Jag vet, alltså helt ärligt. Måste den här skolavslutningen astråkig? Ja, men ska vi inte göra något kul av det då? Jo, alltså vad tänker du på? Ja, men vi kan väl fixa typ öl eller något? Alltså nej, det kan vi ju inte. Vadå, vågar du inte? Jo, visst. Kul. Alltså, försök ut och imponera. Alltså, undrar vi ska få tag på något? För alltså, mina föräldrar har typ aldrig öl eller cider hemma. Men alltså på riktigt, skulle du dricka alkohol? Det var ju du som sa att skolavslutningen var astråkiga. Ja, men alltså det är ju jättefarligt typ på alltså man kan ju liksom bli medvetslös eller typ åka in på sjukhuset och pumpa magen och sånt där. Men jag kan fixa. Va? Kan du? Alltså, jag kan försöka att ta från min faster. Oh my god, vågar du det? Ja, så jag kan försöka i alla fall. Ja, nice. Hej Eva. Våga bara säga hennes namn. Ni låter henne vara. Alltså shit, ni överdriver alltså. Vad fan har vi ens gjort? Vad har ni gjort? Ni får varenda tjej på hela skolan att känna sig rädda för att den ska på toa själv. Men snälla. Och vi har redan berättat allt för Karin så var jävligt försiktiga. Ja, vi är inte de enda som kommer se vad ni gör nästa gång. Alltså, ni står här som att ni äger hela skolan. Men vet ni vad? Ni ser bara helt jävla patetiska ut. Skit i det. Kom och dra. Okej,
här har vi en till superplats. Pappa! Det är okej, gumman. Det är lugnt. Du. Jag förstår, det är mycket hormoner i kroppen just nu. Då blir det att man bubblar över ibland. Nej, men inte det. Vad är det då? Verkar det? Alltså mensvärk? Nej. Jag vet inte. Nej, okej. Okay. Men jag fixar det. Jag hämtar en värmekudde. Okej? Say that everything will be alright. I know I'll have to give. Så körde karaoke. Jag kommer aldrig glömma. Men vi gav ju det för dig, men aldrig annat. Vad ska du göra? Ja, alltså jag vet inte. Det beror på hur min syster mår. Men vi har inte så mycket planer direkt. Inte jag heller. Men då kan vi typ hänga lite eller så här, gå och bada och så. Gärna. Men man drömde mardröm om monstret sen. Alltså jag visste inte att det var så mörkret. Nej, men lika om. Ja, ska vi gå hörni? Mm. Hallå, alltså allt är lugnt va? Ja, såklart. Tänk inte på det. Jag kommer sakna dig i sommar. Jag kommer sakna dig mer. Är du hemma någonting i sommar? Jo, men typ hela lov. Så det... Då så. Men hörni, ska vi dra eller? Ja, det är ändå lov nu. Tacka till. Hej då, skolan. Hej då. Forever.